Hej! Spanien just nu. Idag är det fredag den 12 juni när det här spelas in och då har vi kommit in i den 90:e dagen i karantän. Och idag är det flera läsarfrågor faktiskt som jag ska behandla, men innan vi går över till dem så vill jag kommentera att det har just blivit klart idag på fredagen när det här spelas in att den här kontroversiella utredningen som pågick mot regeringens delegat i Madrid, José Manuel Franco, den utredningen läggs nu ned. Han var anmäld för att inte ha stoppat, förbjudit kvinnomarschen den 8 mars i Madrid då drygt 100 000 människor, framförallt kvinnor, gick med anledning av den internationella kvinnodagen. Och argumentet för att anmäla Franco, det var att han då skulle ha orsakat en enorm smittspridning. Det här har varit föremål för ett riktigt politiskt slagträ, den här kvinnomarschen, och det har varit anmärkningsvärt hur den har brukats i politiskt intresse faktiskt. Det har också varit ganska uppenbart att man av ideologiska skäl har velat gå åt framförallt feministerna och kvinnorörelsen, eftersom det de facto samma helg, samma dagar, så var ett flertal stora evenemang. Det var en fotbollsmatch bland annat med 60 000 åskådare. Partiet Vox hade sin egen partikongress där det för övrigt blev en stor smittspridning. Och så hade vi då kvinnomarschen. Och som jag själv i ett blogginlägg tidigare poängterat, så var det olyckligt, och med facit i hand så kan man konstatera att det var ingen bra idé att ha den här marschen. De facto så var det flera av de kvinnliga ministrarna som gick först i tåget, blev också kort därefter smittade utav covid-19. Men det som har varit faktiskt ganska vansinnigt i hela den här debatten, det har varit påståendet från framförallt då oppositionen och från konservativt håll att regeringen skulle ha känt till den verkliga faran men har ignorerat den för att de föredrog att prioritera den här kvinnomarschen av då ideologiska skäl. Det som inte går ihop i det här argumentet är att om regeringen visste om den verkliga faran, så hur i hela fridens namn ställde de sig först i ledet? Och då har man även haft argument som att de bar handskar på sig, flera av ministrarna. Här har vi utbildningsministerns Cela som har lila plasthandskar. Färgen lila är symbolen för kvinnorörelsen. Och det skulle vara beviset på att hon visste om faran. Nu är det bara så att det finns bilder från förra årets kvinnomarsch där många kvinnor bar precis samma typer av handskar. Var det covidfara då? Nej, det var det ju inte, utan det var helt enkelt så att det här är en symbol. Och dessutom så finns bilder från årets marsch där hon sedan har tagit av sig de här handskarna, ministern. Så att det var inte så att de visste om någonting. Och jämställdhetsministern Montero, som själv gick i tåget och faktiskt blev smittad sen, hon gick med sitt nyfödda barn, med sin lilla dotter. Så att om de är ansvarslösa, regeringen, och inte bryr sig om faran, så är de ju vettlösa dessutom i sammanhanget om de går med sina barn till det här. Nu har i alla fall den här utredningen lagts ner. Det återstår att se om några kretsar fortfarande kommer att försöka använda den här marschen politiskt för att försöka slita ut regeringen. Men vi ska gå till läsarfrågorna, och då skriver Bo så här: två av mina barn med familjer har bokat flygbiljetter för att åka ner i juli. Grabben i början av juli och dottern i slutet av juli. Ser, vet, känner du till några problem med att resa i beaktande av coronarestriktioner med mera? Då är det så här, Bo, att fortfarande så vet vi inte exakt vad som kommer att gälla och vilka datum. Som det ser ut så kommer inreserestriktionerna till Spanien att hävas från och med den 1 juli. Och då kommer det varken vara tvång på karantän, och då behöver man inte längre vara bofast i Spanien för att få komma in, utan vem som helst inom EU, åtminstone till att börja med, kommer att få resa in i Spanien. Det kommer säkerligen att finnas en del säkerhetsföreskrifter. Som det har publicerats de senaste dagarna så kommer anländande resenärer att bli, man kommer att ta temperaturen
på dem. Och det kommer säkert att informeras alla inresande om vilka regler som gäller i den nya normaliteten i Spanien. Bland annat så vet vi att det kommer att gälla påbud på munskydd om man inte kan hålla 1,5 meters säkerhetsavstånd till andra människor. Men som det ser ut just nu så ska det inte vara några problem att komma till Spanien från och med 1 juli. Men som sagt, det är inte 100% bekräftat än. Nu kommer ju också från och med 15 juni, från och med måndag, så kommer de första turisterna, i det här fallet omkring 6000 tyskar, kommer att få resa till Balearerna. Och det här är lite av ett pilotprojekt för att se hur de här nya bestämmelserna kommer att tillämpas. Och i viss mån så har regeringen öppnat upp för att även andra områden, kanske Kanarierna, kommer att börja ta emot en del besökare före 1 juli. Men vi får ta saker lite grann i taget här. Vi brukar inte få reda på exakt vad som gäller för endast några dagar innan. Lillemor skriver, i mataffärer får man ju bara gå in en person från varje familj. Står skyltar utanför mataffärerna här i San Pedro. Gäller detta fortfarande eller kan vi gå två eller fler tillsammans nu? Ser verkligen fram emot att handla tillsammans med min man. Tusen tack för ert gedigna arbete för att hålla oss uppdaterade och hyfsat lugna i denna röra av information. Ja, det är onekligen en röra många gånger, Lillemor. Du säger själv att det finns skyltar utanför dina livsmedelsbutiker som säger att man bara får gå in en person. Och jag har försökt hitta information om att det här skulle ha hävts och kan inte finna det. Så min konklusion, min slutsats är att den här regeln gäller fortfarande. Det finns några undantag och det är bland annat föräldrar med små barn. Att de kan få ha med sig sina små barn när de handlar ifall de inte har någon att lämna dem med hemma. Eller om det är någon rörelsehindrad som behöver assistans. Då får man gå in mer än en. Men i övrigt så gäller den här regeln och det kan verka trist, men samtidigt så är det väldigt logiskt. För att som vi vet så är smittfaran inte över. Och en av de viktigaste sakerna är att undvika trängsel i matbutikerna. Så att genom att begränsa det till en person per sällskap, per familj, då håller man ju nere det här. För att om det börjar gå 2-3 personer tillsammans och handlar, då multiplicerar vi genast antalet. Och då måste man plötsligt börja sätta upp köer, för matbutikerna måste upprätthålla social distansering. De får inte ta in hur många som helst. Och för att undvika köer, för att undvika folksamlingar, så gäller den här regeln. Och det är någonting som vi förmodligen får dras med ett tag framöver. Och äntligen, hör ni, så har Mimmi fått baka min kavring. Och den gick tydligen hem. Hej Mats, tack för receptet på kavringen. Supergott! Bra svar till den sura, missbelåtna soppgubben. Du är bäst, tycker vi, Mimmi och Peter. Tack så mycket för det. Mimmi har frågat flera gånger om receptet efter att jag visade en bild på mitt hembakta bröd. Så det var ju trevligt att du äntligen fick tillämpa det receptet. Och den övriga kommentaren, den är jag tacksam för. Det var ju faktiskt att soppgubben sa ju själv att jag skulle överlåta till läsarna att få tycka om mig, att jag inte skulle säga saker om mig själv, så då får Mimmi och Peter i det här fallet istället uttala sig. Det var vad jag hade att komma med idag. Ta väl hand om varandra så ses vi imorgon igen. Stay safe!